Den sverigedemokratiske nämndemannen Erik T. Johansson stängs av från uppdraget som nämndeman vid Värmlands tingsrätt. Rasistiska mejl och homofobiska uttalanden har fått tingsrätten att agera. Det var ingenting att vänta på. Jag vill agera snabbt helt enkelt, och han har fått chansen att yttra sig och han har yttrat sig. Och då är det lika bra att fatta beslutet på en gång. Erik T. Johansson hann aldrig börja som nämndeman i Värmlands tingsrätt. Han har nu stängts av från uppdraget efter att det avslöjats att han skrivit antisemitiska mejl där han ifrågasatt förintelsen. Han ska även ha uttalat sig negativt om homosexuella i en tv-intervju. Vad kommer att hända nu? Alltså den 3 februari skulle han börjat jobba som nämndeman. Vem tar över hans uppdrag? Det kommer vi ordna internt här på tingsrätten så att en annan nämndeman kommer sitta den dagen. Och vi kommer inte redan nu begära att kommunen utser en ny nämndeman, utan vi måste vänta helt enkelt tills vi vet att beslutet står fast. Som vi vet har alla politiska partier och även alla personer i sig en åsikt. Och just därför man sitter i en nämnd som nämndeman, för att man har olika åsikter, det ska vara ett tvärsnitt av folket. Så tittar det väl lite märkligt eftersom det ändå inte är ett lagöverträdelse som herr Johansson har gjort. Erik T. Johansson har nu 3 veckor på sig att överklaga beslutet till överklagande nämnden. Samtidigt pågår en utredning inom Sverigedemokraternas partistyrelse om en eventuell uteslutning av honom ur partiet. Och vi har sökt Erik T.